oss som ni säkert vet. Vi lär oss stiga genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Häng nu med i vårt alfabet. Bra att kunna som ni säkert vet. Vi lär oss stiga genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Häng nu med i vårt alfabet. Bra att kunna som ni säkert vet. Vi lär oss det genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. Y, Z, Å, Ä, Ö. Häng nu med i vårt alfabet. Bra att kunna som ni säkert vet. Vi lär oss det genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. Häng nu med i vårt alfabet. Bra att kunna som ni säkert vet. Vi lär oss det genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. U, V, W, X, Y, Z, Å, Ä, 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 Ä. Häng nu med i vårt alfabet. Bra att kunna som ni säkert vet. Vi lär oss det genom stamp och klapp i Kajsa och Bertils bokstavstrapp. Häng nu.